Dansstudsen! Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny Rocket League-video här på min kanal. Hej Softis! Hej! Kolla där borta i bollen. Ja. Du ser inte den va? Nej. Nej, det gör du faktiskt inte. Gott om folk om vi tittar lite heat-seekare här på kanalen idag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni tycker det här var bra. Så ses vi i matchen. Vi tar en paus. Du är som ett barn. Först är det digestiv med ost och sen är det skorpa. Vad dricker du till då? Varm juice eller? Varm juice? Varm mjölk menar jag. Gud vad äckligt det var. Ja, skitvidrigt. Hallå så. Epic save. Åk inte på den där nu. För fan. Jag gjorde ju inte det. Jag var ju still. Jag visste att du skulle köra på mig. Ja, det visste du. Dan, banan! Då kör vi. Banan! Banan! Åh, vad banan. Någon av dem hette IT, jag såg. Ja. Nu åker jag på den. Ja, jag ser det. Då tar jag den. Ja. Ohoho, den höll på att varför gå in där. Varför studsar den in? Oh. Jag vet inte varför den studsar bakåt för. När vi tar den så studsar den skit ofta bakåt. Kolla vad nära det var. Ja, varför? Jag vill att den ska ändra riktning direkt. Som ja. De andra barnen. De andra. Kör vi. Men ja. Varför får de alltid starta med bollen? För att det ger mål. Ja, så är det kanske. Åh! Epic save. Kan jag landa? Kan jag landa? Nu har jag landat. Ta den. Ta den. Ja, där då. Ja. Nu måste den gå in. Jajamän. Jag trodde faktiskt att bollen skulle missa målet där bara för att... De puttar på varandra. Oh, de har likadana bilar. Ja. Är de samma färger i alla fall? Är de ett lag? Är de ett lag? Det står inte. Är de ett lag? Nej, jag vet inte. Jag hinner inte. Här höll jag på att klippa till bollen faktiskt. Ja. Jajamän. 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 Ah! Den vad långsam man är ibland. Nej! Den studsen tycker jag borde varit suttit, men okej. Okay. Ta det. Åh! Dubbelstuds! Nej. Bara håller på här nu. Ja, jag med i sätet. Och den här är svår. Nej, den kommer sitta. Fan också. Jag kände det direkt. Man ser fan när de kommer att sätta. Ja, man känner sånt fan. Ja. Fan. Det är YouTube Mad Lash. Ja. Mad Lash. Mad Lash. Vi måste söka upp honom på YouTube sen. Folk ska söka upp honom på YouTube. Vad fan var det där? Visst var det coolt? Ja, det var coolt. Jag hinner inte. Nej, fan. Jag var inte ens nära att ta den där. Nej, jag var jävligt nära att ta den där kan jag säga. Var det då? Ja, men... Jag vet inte om jag boostade framåt med skitsaksamma. Mad Lash. Jag är här igen. Ja. Jag satte den, det är ingen fara. Ja, schysst. Åh, jävlar. Oh. Boink. YouTube Mad Lash. Gott folk, om ni Mad Lash. Om ni ser den här människan på YouTube, säg inget dumt bara för att vi vann den här matchen, okej? Okay? Bara för att vi vann. Jag kör. Den kommer inte komma in. Nej. Du får ta den. Vem fan står... Jag håller på så där länge. Kan jag landa? Ja. Woohoo! Oh my god. Snyggt där! Snyggt där! Snyggt där! Fan, hoppa. Nej.
Fan vad höga bollar. Jag tar. Där som! Sjukt bra boll dock. Ja, var det. Det var lite scare depends där. Och du försökte ta. Ja, men vad fan, ibland så missar ju den ena och då är det bättre om båda försöker. Var nu inte elaka mot Madlers. Var inte så toxic och spring in på hans kanal och säg något skit. Säg något bra istället. Whippet skickar dig. Såna tittare har inte vi. Nej, det har vi faktiskt inte. Vi har bara snabba tittare. Ja, den där får du ta. Jag missade den. Det är jävlar. Japp. Bara för att jag skulle ta den så missade den. Här är pressen, du vet. Pressen. Bara för att vi vinner. Säger du, och så släpper vi in mål. Ja, men vi kommer vinna den här. Ja, det vet du. Vi får se. Den där är svår. Ja, men den var nog inte helt lätt. Åh, jävlar, ta den! Jag är på taket! Jag tar den. Jag gjorde en piruett. Det gjorde jag. Oj, hallå så. En baguette! Hallå så, kom du upp som en liten haj ur vattnet. Ja, det gjorde jag. Nej, den här kommer jag missa. Du är inte varga på dem där bara för att de vinner. Nej, vi kommer ju vinna det vet du med. Vi får bara se till att skärpa oss och vara så jävla dåliga. Ja, det är sant. Så kan man ju se det. Här sitter. Och den där är jobbig. Alltså, det är... Nej. Ja. Jag hade inte kunnat ta den ifrån min vinkel. Nej. Jag märker när man missar sånt. Jag kände det. Jag kände det dir när du sa den där är dålig. Åh, den kommer gå in. den där är jobbig. Den kommer gå in. Det var de inte beredda på. Nej, var de inte beredda på. Den där du, den var de inte beredda på. Nej. Jag försöker att tajma när den landar. Ja. Åh, oh, snyggt där! Var inte elaka mot dem där bara för vi vinner. Åh, jävlar. Det var en lång match det här. Om vi förlorar den här matchen gott folk, då måste ni gå in till hand och skriva GGVP. Ja, det är sant. Sweden sent you. Snyggt. Jag vet ju, han kanske är svensk, det vet inte vi. Ja, nej. Varför rör jag hela kroppen? Hallå, bilen! Boja! Vi vann! Boja! Polski, lägg upp en liten YouTube-kanal här. Med YouTube Madlash. Vet du vad det sjukaste har varit nu? Ifall det var en sån här YouTuber med 100 000 som brände för anten. Och jag är askänd inom Rocket League-communityt. Och vi bara... Det är det förhoppningsvis inte. Gott om folk om. Hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kom ihåg nu, var inte toxic för det tjänar absolut ingen någonsin ever på i världen. Woo! Så ses vi helt enkelt i morgon i något helt annat. Jajamän. Ha det bra! Hejdå! By the way, softies, skulle vi kunna döpa den här videon till Vi vinner mot andra YouTubers? Det kan vi göra. Sweet.